Nei, það var bara ég mást píja í bóna hóðja. Það var hann á. Nei, okkur. Það var ekki vært þess, ekki hos hann á. Jú. Eða jú. Skal sé alle klassen gikk. Ikke hele, ingen, ikke alle klassen, men det var i første eller andre. Jo, det var alle klassen. Men ikke hele klassen. Hele våre klasse, men ikke treje, nei, ikke fjerde eller femte eller seks eller treje. Og til nå igjen er det Ida. Ja, Ida. Vi har vært her med Elia. Og ja. Og børsene. Ja. Tror vi har kommet mer enn? Jeg vet ikke. Jeg tror vi har kommet hjemme hos Grace i barnehagen. Ja, men har du hatt de der bilene? Ja. Ja. Er videoen begynt? Ja. Den här videon. Expert. Vad står en sån andra ting om det är okej? Är det din första gång du fick den där? Nej, jag har som fått den 90 gånger. Jag har fått den sån 60 gånger. 60, sån 60. Den sloggen är god. Vilken? Den här, jag lade den bli mega. Se hvor sterk den blir nå. Den tar nummer 300. Men nei. Men, jo. Nei. Men når du har en sånn healing. Ja. Men jeg ser en vanlig fra 300. For det er jo mega. Ta en mega nå. Du kan... Du vet... Se, mamma. Se, du vet de her er veldig gode. Jeg vet det. De kan ta deg tilbake. Ja, men ikke alltid. Nei, ikke alltid. Men hvis det var en sterk slag, den dropper deg tilbake. Ja. Den dreper han, og så blir han død, og så går det, og så går det. Vet du, de beste... Jeg synes den beste slagen er... Det är som brandflagg. Den där du hade? No. Ja. Jag syns den här bättre. Jag har den. Men den här som har med. Den här. Jag syns den här mycket bättre. Enkligen den här. Du vet enkligen. Den. Jag vill ha alla de här som är här sidan. Da kan jeg ha de... Jeg må spille på få de etter å spille hver for å få de. Du vet en menneske har fått de? Ja, vet du, det er mye som har fått de. Ja, men... Men de kjøper de. Ja. Nesten alle kjører YouTuberne kjøper de. Jeg har ikke kjøpt de. Jeg har fått en for å være lei. Men hvorfor? Men kan du kjøpe den da? Den var en slem, nei, den koster... Men den koster 16.000 kroner. For en sånn? Okay. For alle. For alle? Men bare for en. Gi deg best. Nå har jeg 500-800.
Eller köpte någon med 500, något annat. Inte om det där. För slugs, de brukar pengarna vara. De människorna som har lagt spillet, sant? Och de YouTube... Det är därför jag inte köper. De YouTuberna, de är dumma. De som köper det. Det gick ju bra. Jo, för de ska trycka. Ja, men en rika människa har köpt sånt 60 miljoner. Jag vet att mamma blir en god börsket sånt. Mamma har video om det här. Jag vill se videon, Mohammed. Jag är färdig med den leveln, Mohammed. Jag är färdig med alla levelarna. Men nu är jag har blivit färdig med alla levelarna när jag begynte på nytt. Jag är färdig med alla levelarna. Och jag är på den där, vad heter det? Jag är på den sista. Hvordan er monitor? Han filmer han. Han vil ha det eller hot. Mohammed er hot. Mohammed er Mohammed er ikke alt Mohammed. Hot eller hot. Hvor kaller du Mohammed for dum? Jeg tror du synes Mohammed er dum, sant? Hva synes du er dum? Jeg synes noen av... Jeg vet ikke.